påverkar? Nej, ingen fara. Jag sänkte bara 10 sekunder när vi kör i 22 knop. En rejäl båt då. Amen. En rejäl. Ja. En rejäl sjöbåt. Ja. Det är fina grejer. Hälsa till norrlänningen. Nu ska du varit ute i Jula Viking. Ja, det är härligt. Det är ljud på filmen också. Ja, det är ljud. Ja. Framme har vi Hällekis någonstans. Veckan har tagit på sig stridområdet. Ja, jag frös. Ingen fruktan för livet. Ingen fisk har vi fått. Nej. Som vanligt. Ja. Bättre lycka nästa gång. Ja. Hej då, Molling.